Välkommen till dagens video. Handlar om farmträff och Filippin. Och häng med! Mattisborgen. Här är Mattisborgen. Jag filmar inte ni kan vara med. Ha bra. Kan man ta bort den nu? Mamma! Ja, det kan man ta bort. Du får gärna ta bort den. Jag kan ta det. Titta bara, snabbt bara. Filma bara. I YouTube-kanalen. Åh, kul. Jag vill vara med. Jag heter Sara Björn. Tack för att du lyssnade. Du har då aldrig trott på dig. Jag är YouTube. Du passar i förklaringen. Om man är över 50 år. Jag kan den. Vill du hjälpa mig? Jag var med och hjälpa till, eller? Kan du förstå? Vinder! Jag sjunger med dig. Nej, det behöver jag inte. Ska du ha mod? Nu ska vi äta lite här på Hotell Hulingen. Och vi har en bricka här med blandade saker på. Och sen har vi en blomkålsak där borta. Can you hear me?
det är vackra. Kungen och drottningen sätter händerna. Kungen i en kungsblå kavall. Dagens video över. Glöm inte prenumerera, likea, kommentera. Vi ses imorgon. Hej då!